För att se senaste aktivitet så kan du klicka på personer. Och där kan du filtrera på studenter. Och sen kan du se senaste aktivitet här. Men låt dig inte luras för att själva årtalet är inte med här. Så du behöver antingen gå med muspekaren över för att se. När det inte står något årtal så är det nuvarande årtal. Annars så kan det ju stå som i det här fallet 2018, alltså länge, länge sedan. Så att det är inte 14 november i år utan för länge sedan. Du kan också klicka här på studenten för att få fram en tydlig visning av senaste inloggning. För det är det det handlar om, 14 november 2018. Om vi tittar här på denna studenten så står det 11 april 2024. Så senaste aktivitet, dubbelkolla gärna genom att klicka där.